Yvonne och Ronny gick i mål på tiden 35.97 och 0 ligger därmed på en andra plats. Inne på banan har vi startnummer 9, Lena Samuelsson. Hon tävlar för Danderyds Täby BK med sin Yorkshire Terrier Vispan. 10, 12, 13 och 15 håller sig beredd. Kom igen Lena! Kör! Bra, kör! Bra! Duktig! Kör! Ut! Kör! Bra! Tunnel! Bra, du är duktig tjejen! Vispan! Ut! Kör!